Så ja. Där är det. Bra. Kom med vänsterskänken där igen. Och igen. Nu med, nu med. Ta den där vänsterskänken. Just nu. Och nu kan du låta honom vara lite med den. Bara för att tala om för honom liksom vad den där betyder. Ja, bra. Bra. Ja, det är det. Bra. Nu tar du och höjer upp ena handen. Lite till och tar ja, lite uppåt och så tar du nosen med dig. Ja, rätt. Och så tar du lite nu bakdelen. Bara kvar höger handen där ja. Perfekt. Perfekt. Det där är nyttigt för dem. Bra, bra, bra. Och så rätar du ut lite. Ja, bra. Och så tar du lite trav nu direkt. Och övergång, skritt i öppnan. Behåll den, behåll den. Höger handen upp, just det, just det. Där är, fortsätt, fortsätt. Och motställ. Nu, och höger skänkel, höger skänkel, höger skänkel, höger skänkel. Just det, höger skänkel, handen är där ner bara. Just det, där, bra, rätt. Och så rätt ställe igen. Och trav igen, jättebra. Mycket såna här övergångar va, som man hela tiden liksom checkar upp. Där, bra. Och motställ lite. Och så kommer höger skänken direkt när du känner liksom just det. Och så rätt ställ igen. Ja, bra. Fint. Jättefint. Där är riktigt. Bra, nu ska vi se, nu prövar vi att flytta över honom igen där ut på vänster. Fint så. Och nu rätta ut igen. Bra, bra. Bort av ridongen så inte stångtygen går på för mycket. Och nu med, höj upp höger handen lite där nu och känna för honom lite stöd på vänster och så lite båda benen där. Ja, och igen. Yes, och igen. Och se, nu kan man börja ställa lite mer krav på honom va? Bra, och rätta ut, bra. Det är en annan häst nu.
Du känner va? Ja. Jag tror man måste ge honom den här tiden att komma igång innan man, eftersom han har den exteriören han har. Så att just det där när han börjar liksom stanna upp eller börjar galoppera, det är inte för att han är tjurig eller någonting, det är för att han är lite stel nu och liksom sitter fast lite, så där får man inte börja bråka utan att man ger honom den här uppstarten. Men sen ska det komma leda till att man kan börja ställa lite mer frågor, för nu börjar han komma upp lite mer fram va? Och det är ju för att nu är han lite uppvärmd och bakbenen börjar, han börjar kunna lägga in dem under sig. Och nu ytterskänkel lite, ytterskänkel där bak. Ja, rätt, så att du fångar det där vänstra bakbenet lite. Bra, bra. Väldigt högt.